Okej, så jag har precis köpt mig en crossbuss. Planen är då att jag ska riva ut allting som är i bilen. Och sen är det dags att börja planera hur vi ska ha planlösningen i bilen. Grundidén är att jag ska få in 2 stycken motorcyklar, kunna sova i bilen och ha ett litet kök. Sen är det dags att börja dra någon el för belysning, batterier och sådana olika grejer. Sen ska vi isolera den och sen måste jag börja fundera vilket material jag ska ha. Typ till väggar, tak och golv. Och sen är det dags att börja bygga. Här har vi bilen. Det är en Citroën Jumper 2008. Så ser det ut nu. Och det jag ska göra är att vi ska ta bort det här baksätet. Det är inte registrerat i den här bilen ändå, så jag tänker inte ha något där. Så istället blir det någon slags soffa eller någonting, tänker jag. Ja, så jag tänker jag kör igång och börjar riva ut allt. Där uppe har vi loftet med. Så ser det ut här bak också. Här tänker jag att jag ska ha typ något liknande så att man kan köra in en hoj här och en här. Och sen kanske bygga några hyllor och sånt på sidorna. Sängen, jag vet inte redan hur jag ska göra. Funderar på om man typ ska kunna vika upp den så här på sidorna. Så man kan liksom köra in och stå raklång liksom. Men jag får se lite hur jag gör. Yes, kör vi igång. Nu har jag rivit ut det mesta i skåpbilen. Nu ser jag till och med att de har isolerat taket en liten bit där, så det är rätt bra. Sen har vi bästa stålställningen här bak med tydligen, så får fundera ut lite hur jag ska göra nu. För nu, jag trodde det liksom var bara en träställning, så jag tänkte bara riva alltihopa. Men den där kanske är bra att ha kvar och bygga någonting av. Så nu ska jag bara riva ner detta här, ner med det här tyget, ner med skåpet. Och sen bort med alla de skivorna på väggarna med, så man får se lite ordentligt hur det ser ut där bakom. Så jag har dragit lite el här nu till lite olika grejer. Det är inte allting som jag ska ha än så länge, men det är lite till början i alla fall. Jag har bestämt mig för att jag ska ta väck hela denna stålställningen här ska bort, tänker jag. Så jag ska börja kapa av den och sen få ut den. Och sen tänker jag att jag kanske ska ha kvar just själva denna delen på något vis. Om man kan få fast den. Och så bygger jag resterande delen här bak av trä.
skrapa till några takläkt som jag tänker ha och använda på väggarna. Funderar lite på hur man ska fästa dem. Men eftersom jag ska ha panel på väggen sen så behöver jag ha de stående på det hållet. Tänk att jag sätter dem här någonting. En idé jag hade var om jag skulle göra så att jag trycker emot den mot den själva plåtbalken här bakom. Men risken är ju att när de skruvarna sen går av, om de skulle gå av så släpper hela skiten och de buktar det ut. Och det är inte så jävla bra. Eller så gör jag bara ett snitt. Nej, jag vet inte, jag har funderat lite på, men jag tror jag sätter dem helt rakt så väggen blir rakt liksom. För det är lättare, allting blir mycket lättare, all inredning och allt som vi kommer att sätta sen kommer bli mycket lättare. Om väggen är raka istället för helt böjt. Så, ja, jag känner så. Så nu har jag reglat upp lite på väggarna. Förberett för smygen här. Planen just nu är att jag ska använda något skivmaterial. Någon plyfa eller någonting just i smygen. Och så kommer jag använda bastupanel som jag sätter på väggarna. Så det kommer jag täcka överdelen och sen här nere lite också. Sen här bak, där kommer det bli annat. För där kommer jag sätta en plyfaskiva istället, för det är bak i garaget, så där behöver det inte vara lika fint, tänker jag. Sådana här delar här är ju jävligt svårt att täcka. Hur ska man göra där liksom? Det jag kom på är att jag kan ju ta och köpa spraylim och sen så klär jag bara in det med något sån här högtalartyg, för jag tror det är nog det snyggaste och smidigaste man kan göra. Annars får jag bygga någon jäkla trumma eller någonting runt där, men det tar ju för mycket plats, så det vill man ju inte liksom i en sån här liten bil. Nu står jag lite still här nu för att vi behöver ha isolering för att isolera väggarna. Så behöver vi ha plyfaskiva för här vid kommer vi behöva sätta som en plyfa som följer den här konturen till kupén där. Det är jävligt svårt att veta liksom vart man ska ha allting och hur man ska få allting att gå ihop. För det är ju olika liv. Men kolla här nere så blir det ett annat liv just vid fönstersmygarna. Men det är också för att jag vill spara på utrymmet just här inne i kupén. Här bak göms inte mycket, för det är tillräckligt mycket utrymme där. Men just här inne så vill man ändå ha lite mer space. Får helt enkelt kolla vidare så får ni se hur det går. Då har jag gjort ett litet försök på att isolera skåpet. Satt en sån här folieduk i botten. Det ska motstå lite i alla fall, kyla och värme och sånt där. Och sen satt jag sån här som en massa som man klistrar dit på julhusen. Så får man bort allt sånt grusskrammel när man köper grusvägar. Sen har jag tagit frigolit då på de stora ytorna, så kommer jag få ogskumma runt om sen. Nu har jag ingen mask på mig för det är ju cancerfarligt den här skiten, så vill inte skumma för mycket. Sen ska jag göra taket, men det saknas lite skivor här och där. Här saknas det också att ta ner denna. För att jag har köpt en taklucka. Sån här. Med en fläkt i. Så den kommer jag montera dit här i taket. Och sen har jag förberett ström till den också. Så att man kan suga in luft eller blåsa ut luft ur själva skåpet. Så jag tror det är bästa placeringen att ha det här någonstans. Annars tänkte jag att man skulle ha dem där bak med motorcyklarna står och när man sover med huvudet liksom. Men samtidigt ska jag ha ett kök här. Om jag ska stå och laga mat så vill man ändå ha ut stekosen typ direkt. Så jag tror jag gör på det viset. Go, go, go.
gjort nu är att jag satt dit en skiva bakom reglarna för att kunna fästa sängen i sen så man har något redigt att skruva i. Så jag kommer sätta någon regel sen på utsidan när jag satt panelen med gångjärn och grejer på som kommer att gå ut hit och sen kommer jag kunna vinkla upp den upp mot taket så man kan köra in med höjarna raklång. Vad ska vi göra nu Tobbe? Nu ska jag bränna pengar. Nu ska du bränna pengar. Helvete. Tack. Vänta Max. Så, nu har vi kablar med. Kolla här. Vad du ser vad de kostar. Ska vi ha? Nej, du skojar. Du skojar. Det blir vad mina vänner. Det blir det. Vad blir det? 9668. Hur känns det Max? Så då har vi precis varit och handlat. Då har jag köpt 3 stycken AGM-batterier. Det andra sitter inne i bilen nu. Så de här 2 kommer vara där bak. Sen har jag köpt massa kablar och skit. Och massa till ljudsystemet och krympslang och sladd och grejer här. Till all 12 volts elektronik. Säkringar och sånt här. Fogskum. Och en voltmätare. Så vi har kollat hur mycket ström eller hur mycket generatorn klarar av att generera så den kan ladda upp batterierna i bilen. Så nu är det bara att hugga tag i resten av projektet. Så där, jag tror detta kommer vara lagom för första byggserien. Så här ser det ut så länge. Och vi kör vidare i nästa serie där jag kommer börja bygga klart. Väggarna med panel och grejer, börja regla upp golvet, jag har klart taket, kanske dit takluckan också, måste dit innan här ju. Så det kommer bli nästa del, så vi ses då. Ha det gött! Hej!